Folk har ju väntat som tokiga på Nintendos nya spelkonsol som heter Switch. Och så här såg det ut när den släpptes i Japan i natt. Och ja, minst sagt hypat. Hur skulle du beskriva det här släppet, Paula? Väldigt hypat. Det var ju någon som hade stått i kö i 16 dagar här i Sverige. 16 dagar är ganska mycket. Det är väldigt mycket. För en spelkonsol. Ja. Och du har ett exemplar här. Hur har du kommit över det här? Har du snott det? Ja, det är konsolen. Nej, jag har inte snott det. Jag har fått det. Eller jag har fått lånare till det här. Av Nintendo själva. Det är den här lilla vi pratar om. Det är den här lilla konsolen vi pratar om, ja. Sen ser vi tillbehör som kommer till. Och för de som inte är gamers, liksom, hardcore, hur skiljer sig den här konsolen mot Wii och PlayStation 4? Och sådär? Ja, alltså grejen är att Nintendo, de går alltid lite bakåt eller mot alla andra. Så att det här är ju liksom vad ska jag säga, den är grundad på bara spel. Så att det finns liksom inga streamingtjänster som vad heter det, SVT Play eller TV4 Play eller liknande, utan den är enbart till för spel. Plus att den är både bärbar och stationär, så det är en hybrid. Ah. Ja, men vad är det för olika grejer här? Ja, det här är kontrollen. Jag vet inte om vi kan se den. Vi kan få. Så här ser kontrollen ut. Och det man gör är att man tar loss de här små grejerna. Ska vi se. Vi kan få loss dem. En liten grej bak till. Så får vi loss där. Så ser den här ut så här. Så lägger vi ner den. Och så tar vi och sätter i dem här på sidorna. Där har vi en. Och ska vi se om vi kan få till en till. Där har vi en till. Mm. Och nu blev det liksom bak och fram. Men så kan man sitta och spela på den här. Och där och har du din bärbara konsol helt enkelt. Aha. Ja, och sen har du din bärbara konsol. Och den här kan du då ta med överallt. På bussen är på det bussen, där. Och det andra var hemma vid tillfället. Ja, men precis. Så här har jag liksom, fortsätter spelet här sen. Är du uppkopplad hela tiden? Nej, det är inte. Mm. Utan du måste ju ha wifi och sånt där. Men de har ju någon line-tjänst där man kan spela mot andra spelare och liknande. Men man kan ju fortfarande inte... Du kan känna på den. Man kan fortfarande liksom inte... Den stora spelaren. Ja, det är ja. Ja, men ska vi slå på den där? Alltså, vi får upp det i skärmen här också så vi kan se vad vi håller på med. Jag tror inte att det går. Utan då måste den vara stationär. Oh, jag gjorde mål. Men du kan ju visa. Du kan ju alltid visa hur den ser ut. Och då kommer den med de här två kontrollerna i olika färger. Och sen så finns det också de i vanliga svarta. Och det man kan göra de här, man kan spela med hela familjen. Mm. Så man kan ta loss de här två kontrollerna. Och sen använda dem som varsin. Och så kan man liksom spela mot varandra. Du, det går jättedåligt. Ska vi sätta ner den i konsolen så vi får upp den i stora skärmen? Då tar man loss de här igen. Jag vet ju inte vad själva... Men du, hur många skumbananer ger du den här konsolen? Alltså jag ger den ju... Vi säger så här, om man kunde ge 5 skumbananer så får den 4. Och vad saknas då? Det som saknas är det här med streamingtjänsterna och sånt. Då, liksom. Mm. Att jag har ju mina konsoler. Då får vi upp den där igen. Och se hur man spelar på riktigt. Ja, här, varsågod. Nej, men jag kan ju inte. Nej, men det är bara aldrig... gå. Det är Zelda liksom. Har ni hört talas om Zelda? Jaha. Ja, nu är det här en öppen värld. Från tidigare så var det inte en öppen värld. Nu är det. Och det är jättefint och vackert och det är kul. Och det här har fått 10 av 10 överallt. Så den får 5 skumbananer av 5 möjliga. Och konsolen får 4. Och så drar jag av en just på grund av att den inte har den här online-streaming-grejerna. Är det dyra grejer? Nej, eller ja. Det beror på hur man ser det. Om man vill ha en konsol där man kan göra allt med, då är den ju väldigt dyr. Den kostar 3 700 ungefär. Mm. Men om man vill ha en konsol när man vet att man liksom är på, som jag, att jag hela tiden springer runt. Och man vill liksom hålla på att spela här och sen tar man med sig den och vill fortsätta spela och liknande. Då är det ju värt det. Mm. Däremot så är ju de här spelen ganska dyra. De kostar ungefär 600. Det här är ett annat spel som kommer med, som är ett 2 Switch. Där man spelar tillsammans med andra. Och du måste köpa helt nya spel också. Helt det är nya spel. Mm. No, precis, för att de är små kassetter. Jag vet inte om man kan se. Mm. Det är små kassetter istället för CD-skivor och liknande. Som tidigare. Varför är hypen så stor kring det här? Det är Nintendo. Allt kring Nintendo. Jag menar, ni såg hur det var med Pokémon Go till exempel, som egentligen inte ens hade någonting med Nintendo att göra, men det var liksom kopplat till det. Det blev ju jättestort. Och Wii U och Wii, alla de här släppen. Det är bara från barn. Liksom. Alla de som var barn när första Nintendo kom, de är vuxna idag med jobb. Och då blir det liksom pengar till det. Då blir man ju lite i extas. Rätt nostalgi. Tänkt. Men när kommer du välja det här framför dina andra konsoler? Nej, jag ska spela med barnen. Vi gjorde det igår. Då satt vi och spelade med barnen och vi drog pistol och grejer och så här, vi mjölkade kor och allt möjligt. Och det var jätteroligt. Många skratt hemma och det är plus i kanten om man har en stor familj och man vill spela tillsammans eller om man är ett par eller liknande. Men den här mobila lösningen verkar rätt smidig. Vill man ju gärna mjölka kor med sig. Ja, det ser väldigt lustigt ut. Man mjölkar kor. Men det är kul, det är roligt.
Ja, vad roligt. Tack snälla för att du kom hit och grattis att du fick ett det här. Exemplar. Ja, tack. Hem och spela. Du har barnen med här ute också. Ja, det har jag. Vi ska hem och spela.